Man, jag menar, det kommer ju den här rörelsen och ganska aggressivt att man försöker släta ut skillnaden mellan könen bygger väl någonstans på att det har funnits ett historiskt förtryck av kvinnor. Alltså, och det du säger då om att lyfta fram det positiva med kvinnan. Alltså, hur kan vi göra det? Finns det möjligheter? Jag tänker inte minst utifrån ett kristet perspektiv att göra det på ett bra sätt. Jag tror ju att träningsplatsen är väldigt mycket, nu har jag jobbat just med familjerelationer, men jag tänker på äktenskapet, för att det är en träningsplats för att hitta och hjälpas åt med den här balansen. Och hittar vi som par en balans, en harmoni, då påverkar vi andra, då vågar vi prata om det. Naturligtvis även i en vänrelation. Hittar vi en balans att sätta varandra före, att uppmuntra till varandras gåvor, killar, tjejer, tjejer, killar eller tjejer, tjejer tillsammans. Spelar ingen roll, jobbar man med det, respekt, återigen, respekten för hur fascinerande du är, vilken talang du är, vilken förmåga du är. Så blir det ju en naturlig, god, varm balans och en respekt och en jämställdhet. Då är det inte machokarn liksom som jag ska trycka ner eller oj, den där kvinnan, hon är för uppstudsig, hon ska liksom trycka. Det kommer inte då, utan då blir det inte intressant. Utan då blir det istället från ett helt annat håll. Och där har du det här med respekten, sätta den andra före. Och så finna den där vägen vidare. Och det kan vi arbeta så klart och tydligt med utan att liksom ta bort ett kön. Eller två kön eller hur många. Ja, men precis. Jag tänker att i vår tid det finns dels det här med könskansperspektivet och sen det här med oberoendet. Jag tänker båda de sakerna är någonting som vi som kristna behöver utmana. Alltså dels, det finns ju en könkamp i Bibeln och vi ser den ju egentligen som en följd av syndafallet. Och det behöver inte vi hymla med, att Bibeln talar om det och ser det som ett problem. Och att det är egentligen i Kristus som vi upprättas till att på nytt kunna leva det liv som vi är skapade för från början. Och här finns ju ett problem att ganska mycket av de genusideologier som påverkar idag är utformade inom en politisk vänsterideologi. Där man ofta har sett faktiskt hatet till och med, aggressiviteten som en viktig kraft för att få politisk förändring. Och jag säger inte att allt så att säga, från det hållet skulle vara förkastligt, men det är ett problem och det är faktiskt en antikristen tanke i sig att göra bruk av hatet och aggressiviteten. För då spär man på de här motsättningarna. Och där finns det en annan väg som kristen, där, som faktiskt handlar mer om underordning, om försoning, om förlåtelse. Och jag tror att det är djupt mänskligt att det upprättar i alla kulturer och sammanhang, oavsett vad man har för tro. Men där har vi ett unikt mervärde som kristna att faktiskt bidra till också i de här relationsfrågorna. Och sen, det kom ju en film som heter The Swedish Theory of Love för något par år sedan. Som lyfter fram just det här att Sverige har man hyllat oberoendet på ett oproportionerligt sätt. Också i vår lagstiftning faktiskt har ju syftet med mycket av våra lagar kring familj och äktenskap varit att man ska inte vara beroende av varandra. Det räcker att åka till Tyskland så ser man en helt annan hållning också i själva lagstiftningen. Och där tänker jag också att vi behöver bara se det i svensk kristenhet att här har vi lite grann lurats att tänka på ett sätt i hela vår kultur, politiskt också, som faktiskt går emot grundläggande principer i kyrkan. Och det är klart att även det har ju en historia där man till exempel kanske som säg, oavlönad kvinna är helt i händerna på mannen då som jobbar och drar in pengar. Och det har man velat så här, ta bort den typen av så här, systemfel. Så vi ska ha en respekt för det. Men någonstans är det att en pendel har gått väldigt långt i Sverige som för långt tänker jag. Det är också intressant, vad är jämställdhet? Alltså, det var ju Jordan B. Peterson som var i Skavlan, skakade om Sverige, att liksom säga att den jämställdhet vi strävar efter, det är ju att alla ska, det ska vara jämnt överallt. Liksom varje sektor, vi ska ha lika många manliga sjuksköterskor som kvinnliga, lika många kvinnliga poliser som manliga, och vi ska kvotera in, för då är det liksom, då har vi ett jämställt samhälle. Men är det målet, eller är målet att alla människor ska ha lika möjligheter att välja? Och är det då ett problem när människor, kvinnor och män då, kanske ofta väljer olika baserat på det vi pratat om tidigare, att vi har olika biologi och lite liksom hur man tänker psykologiskt och så vidare. Sen kan man ju vara jättebra polis oavsett om man är man eller kvinna, men det kan bli olika utfall, speciellt då om man får välja själv. Och det är väl där som det blir lite liksom
jobbigt i samhället. Absolut. När man försöker styra in och säga att nu ser det bra ut, men man kanske inte mår så bra. Mm.